God morgon på er, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Klockan är typ 10 på morgonen och det är torsdag. Och Hugo fyller år idag. Jag trodde han fyllde år imorgon. Han fyller idag. Så vi ska fira honom idag. Eller? Älskling, vad är det för dag idag? Fan, var det igår? Det var onsdag och det är torsdag idag. Är det tionde idag? Nej. Är det den tionde idag? Ja. Ah, nej, fyller du imorgon? Det är inte idag. Okej. Nej, men idag så jag ska göra en tatuering. Innan vi ska gå och fira Hugo. Så jag ska inte stan om någon timme. Jag är så taggad, det är min första tatuering. Och jag har inte sagt det här till Malla och till Julia. Jag vet inte, jag tycker det var lite roligt att inte berätta för dem. Så de kommer bara, vad fan. Men alltså jag har ju sagt att jag ska göra det. Alltså jag kunde inte hålla och berätta mig för så här, Martina och alla andra tjejer. För att jag satt med dem när jag bokade liksom. Men så jag och Felix ska in dit och tatuera mig. Jag har gjort lite frukost, så jag ska käka 2 riskakor med avokado, tomat och chiliflakes. Så ser ut som min. Felix, han ska inte äta någonting alls, ser ut som. Han kanske ska trycka de här 2 skålarna. Innan vi åker iväg så tänkte jag visa lite kläder från Chiquelle. Och då kan vi börja med det här. Jag har nog aldrig haft på mig något liknande, men jag tänkte att det skulle vara kul att pröva. Jag klickade hem det här. Alltså det är liksom som en klänning. Som ni ser är transparent. Och sen så har jag ett par vita byxor under. Vet inte riktigt hur man ska matcha den här. Men det var så de gjorde på hemsidan. Och de här byxorna är också från Chiquelle. Så sköna. Jättestretchiga. Så här, vanliga vita kostymbyxor. Det här är den första outfiten som jag ville visa upp. Outfit nummer 2. Så tar jag bara samma vita byxor. En glittrig bandeau-topp, den är dock från Naked. Men den här capen, den är så fin. Det här är ju verkligen en ultimat festa-outfit. Så här sena sommarkvällar typ. Den är så fin och så romantisk typ. Såklart kan man ha typ svarta byxor till om man hellre vill det. Jag tycker bara att liksom så här, mönstret kommer fram mycket tydligare i vita byxor. Outfit nummer 3 är de här byxorna. Det är ett par bara så jätteblå byxor med så här ljusblå ränder. Jag tyckte att de var jättefina. Jag har de här i storlek 36. De är liksom lite stora för mig kanske. Ibland är det svårt med Chiquelles storlekar på byxor. Men jag kan säga att jag som har 36 i de här, de är väldigt rymliga för mig. Så jag tror säkert att 34 hade funkat också. Men samtidigt så tycker jag det är väldigt skönt att de inte sitter åt liksom jättemycket. Men så då matchade jag bara de här byxorna med en vit blus. Så simpelt och så fint. Den sista outfiten ser ut så här. Och det är en t-shirt och en klänning över. Och alltså jag tycker ju det här är så jäkla coolt när man har en t-shirt under en klänning, ett linne, en snickardräkt, whatever. Så jag föll jättehårt för den här outfiten. Allt som jag har visat upp idag finns ju såklart länkat nere i beskrivningen. Ni kan även använda rabattkoden SENFER för 20% rabatt på hela sortimentet. Förutom det som redan är rabatterat. Så ja, hoppas ni tyckte om kläderna så fortsätter vi vloggen. Öppna skrotbilen nu. Felix. Vi kommer fram till Danderyd sjukhus och ska sätta oss på tåget snart. Och då så ska vi gå av i Slussen. Och så ska vi gå till tatueringsstudion. Jag är jätterädd. Alltså jag är fortfarande taggad. Jag har velat göra det här i typ ett halvår. Så jag är typ inte så orolig. Men Felix säger att det kommer brännas typ. Fan, jag borde ha tagit en Ipren innan vi gjorde det här. Vi har valt tatueringen nu. Och snart ska vi börja.
Jättebra. Det är mot kameran då. Det är mot kameran. Min första gand. Jävlar vad kul. Då får man visa dem. Men nu ser man ju inte vad det där är längre. Men det är ett Zäta. Och det är en kamera. Vi har satt oss på en pizzeria för att käka lite lunch. Jag är ju klar nu. Och jag är så nöjd. Det gjorde, alltså den andra tatueringen gjorde mig lite ondare. Men alltså det var så värt det. Så nu har jag ett Zäta och en kamera på mig för evigt. Vi ska käka lite pizza. Och sen så ska vi åka hem. För då ska jag fira Hugo. Och jag har inte slagit in hans paketen. Jag tror inte ens jag har inslagningspapper. Du behöver inte ha det. Det var ju det inslaget. Och så är det de här paketen. Det är en tröja som inte är inslaget. Ja, men du har bara sett en rosett på påsen. Jag tog en fungerpizza. Felix tog en capricciosa. Så vi ska äta det här. Klockan har blivit liksom 1. Så jag känner mig lite stressad. För jag måste verkligen vara hemma vid 2. Så jag är hemma igen. Och ska åka upp till min familj nu. Så ska vi fira Hugo lite grann. Alltså jag har fått världens skavsår på min fot. Det är så jävla ont. Hallå familjen. Hallå. Vart är födelsedagsbarnet? Jag mådde leva ett hundrad år. Hugo, vad tyckte du om mina tatueringar? Men vi ska se nästa videos för... Men Hugo, vi har fikat lite granna. Och skrr. Titta, det är jätteblodigt där nu. Jag såg att du var ute i morse. Ja, jag körde en gång. Tattoo gang. Scar gang. Jag stod på ranchen bara och så kikade lite. Nu är coolare. Så, nu har vi firat Hugo lite grann. Och jag har visat mina tatueringar för släkten. Inte jätteuppskattat, faktiskt. De förstod inte vad sätet var för någonting. Ser väl kanske inte ut som ett säte heller, men jag... Så jag funderar på om det här ska bli min nya logga. Alltså nu är det ju lite vätska och lite blod här. Så om 3-4 dagar så får jag ta bort de här plasttejpbitarna. Hej! Hey, alltså jag är skitnöjd med kameran. Men den ser blå ut i bläcket. Ser vi nu? Bläck är ju blått. Men det kommer bli svart. Men nu har vi fikat lite grann. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu. Men jag ska väl träffa Felix sen när han har slutat träna. För han åker imorgon till Paris. Så då ska vi hänga ikväll. Och sen så ska jag förbereda inför imorgon. För att jag ska på en skiva då. Och då är det så här Sorry for Party Rocking tema. Så då ska man se ut som LMFAO gör i deras musikvideo Sorry for Party Rocking. Så det ska bli askul. Jag har ingen aning vad jag ska få mig, men det där löser vi. Filip, kom och visa. Kom och visa. För då flyttar på dig. Det är bra. Jag kan inte. Pappa! Kom nu, jag filmar.
Bara fram och tillbaka. Det är ju inte svårt. Nej. Det gör du. Jag, Hugo och Felix är i Täby och vi ska köpa lite middag. Hugo är fett tugg. Så han fick lite presenter med. Han fick 3 t-shirts. Men alla var i fel storlek så vi måste gå till varje butik och byta nu. Mm. Sen så ska vi gå och käka, eller köpa hem lite mat. Ska vi grilla? Så ska vi grilla med mormor och familjen och så. Ja! Ska du säga någonting eller? Ska du säga? Jag bara frågar, ska du säga någonting? Vända mat. Yeah! Vända mat. Lägger det tyngsta först. Ja men, det här ska vi ändå ha på sidan av. Det har man på sig. Det är minst en tola först. Vi ska ta melon. Så, nu är vi på väg hem från ICA. Jennifer ser som vanligt. Du är tjuvlig för dig. Alla gånger. För en gång det inte varit tjurig nu, vi har varit inne på ICA. Ja, jag är fett taggad, jag är fett hungrig. Men nu har vi köpt massa mat. Jag ska göra burgare, de ska väl grilla lax. Så vi är snart hem. Grilla lite grejer. Första gången jag grillar veganskt, typ. Andra gången. Ja, det blir kul. Jag fattar ju att den är tung. Det hade varit roligare utan dem dock, men ja. Man kan inte alltid få allt man vill ha här i livet. Jag har inte så mycket att säga, men vi har köpt mat. Stackigt. Så vi... Det kryper något där. Sluta, var? Var? Här uppe. Det var typ en spindel. Nej, det var det inte. Det var någonting annat konstigt. Dinosaurier var det. Men ser ni hur fräscht det här ser ut, eller? Bara massa grönsaker. Alltså så här är det att bo med en vegan familj. Okej. Ja. Jennifer, jag älskar dig. Men det är lite trångt här just nu. Men du måste flytta. Fint. Varför har vi gamla? Nej, men det blev så nu. Sluta. Vi ska käka nu så här lite söt potatis. Lite sparris. Vad heter svamplök, hummus, bulgur, valnötssallad och där är lite lax, baguetter, avokadoröra. Hugo, jag var här först. Vi har käkat middag. Det var hur gott som helst. Mm, det var faktiskt jättegott. Nu så ska jag och Felix köra mormor. Sen så ska vi gå upp till mig. Med Hugo. Och chilla lite. Snacka skit. Vi ska snacka skit. Ja. Yeah. Så vanligt är jag sämst på att avsluta vloggar. Så jag avslutar vloggen nu. Det är dagen efter. Jag ska åka iväg på en skiva. Det är Sorry for Party Rocking tema. Så jag har på mig en zebraklänning. Så yes, jag ska i alla fall iväg dit. Jag hoppas att ni tyckte om gårdagens vlogg. Så här ser tatueringen ut idag. Så, den här är lite mer äcklig. Det är liksom blodfläck runt hela handen. Men, så, vi har tatuerat oss. Så nu finns ni på mig för evigt. Hoppas verkligen ni tyckte om den här vloggen. Så ses vi nästa. Puss och kram.